Hej, välkomna till Dunderum Extra. Idag ska jag packa upp, jag ska unboxa en loot crate på begäran, tänkte jag säga. Jag vet att det är en del folk på sociala medier som har önskat lite att jag ska packa upp loot crates, unboxa dem här på Dunderum Extra. Och för er som undrar vad en loot crate är, så är det en liten crate, en liten låda man får en gång i månaden med nördprylar. Och jag är jävligt laddad för att dels för att det var en på Instagram som direkt när jag la upp en bild på den här skrev att Decembers loot crate skulle vara asgrym. Så då blev jag ännu mer taggad. Men jag är också taggad för att just Anniversary kan vara så balla grejer. För att Ghostbusters 30 år, Batman 75 år, Halo hade någon Halo 2 Anniversary grej. Så, och det är tre saker jag gillar väldigt mycket, så det här kan bli riktigt grymt. Så nu packar vi upp den, tycker jag. This is a knife. Måste, om jag ska göra mer unboxing-video så måste jag skaffa en coolare kniv. Det är inte så jävla cool. This is a knife. Men, Jävlar. Det är bra grejer direkt. Jag gillar ju Batman. Jag älskar Batman. Och jag samlar på Funko Pops. Och i den här så får man en Loot Crate Exclusive. Går inte att köpa i butik. Något som de kallar för The Joker Batman Batman. Ser ut så här. Det är alltså... Den är jävligt ball faktiskt. Och, en Loot Crate sticker för att intyga på exklusiviteten med den här. Väldigt nöjd med den här. Det börjar extremt bra. Speciellt med tanke på att jag samlar Batman-grejer och jag har börjat samla Funko Pop-grejer, så... Nu ska vi se vad vi har mer. Det där är mitt... När det är grejer som jag är nöjd med, då blir det... I'm Groot, står det på den. Shit, det här var ju... Jag gillar det här. Hittills är jag väldigt nöjd med den här craten, så att säga. Öppna... Nej, jag tänkte öppna. En trasig polka-gris. Shit, exclusive. Den här är också Loot Crate exclusive. Avengers Air Freshener. Captain America Air Freshener. Avengers Assemble. Som jag sa, ibland så är det ren krimskrams bara. Det här är ju... Alltså, vem bryr sig egentligen? Tetris har tydligen någon typ av anniversary nu också. Så här har vi stickers. Includes 147 tetrimino shaped stickers and design. Booklet with pattern to make letters and other shapes. Och man kan göra allt möjligt med dem tydligen. Okej. Okay. Inget störst fan av Tetris, men det var ju verkligen i sann nördanda. Så det var lite häftigt. Jag har svårt att se att jag har... Eller i och för sig, jag kanske sätter det på laptopen. Det blev lite coolare när jag insåg att jag hade användning för den. Den obligatoriska pinnen. Är det något som jag uppfattar i alla fall? Jag är som sagt lite ny till Loot Crate, men det jag har sett från tidigare personer som har unboxat är att man alltid får en pin. Och på den här pinnen så står det December 2014 Loot Crate Anniversary. Jag vet inte vad det här är. Mighty Wallet. Det är någon typ av plånbok. Det var rätt cool faktiskt. Någon typ av grejer där från Simpson. Den var rätt cool faktiskt. En pappersplånbok. Jag vet inte, jag är rätt nöjd med min vanliga plånbok, men varför inte? En jävligt cool idé. Det visste jag inte ens att folk gjorde pappersplånboken. Men det är cool. Tydligen har Simpson någon typ av anniversary också. Cool. Ja, man får med någon typ av liten magazine också för varje lodda, där de liksom går igenom lite vad what's the dealio med allt som är i. Och this month's theme is a very special one as we celebrate anniversaries. Homer, Batman, Groot och Slimer från Ghostbusters. Så det är ju rätt feta anniversaries som man har att fira. Cool. Man kan hänga på dörren
Warning, Ghostbusting in progress, Slimer på andra sidan. Den här ska jag använda på ytterdörren. Får jag göra det? Mm. Ja, det är min flickvän som är, håller i handkameran. Jag får hänga den här på ytterdörren. Och det var den bästa presenten i allting, att jag fick hänga den på ytterdörren. Crunchyroll. Hey looters! Hoppas inte jag har visat någon kod som jag har nu till er. Enjoy a special 30-day free trial of Crunchyroll just for you. Jag vet inte vad Crunchyroll är, men jag kommer kolla upp det efter den här videon. Man får också med lite rabatter och koder till spel och allt möjligt sånt där. Och det här är någon typ av sånt, antar jag. Och... Jäklar! Jäklar! Jag har ju här... ska vi se. Jag läser ju... Snyder och... vad heter han? Capullo? Greg Capullo. Batman-serie, jag fick en julklapp av min flickvän. Men det här är ju verkligen min kopp av te. Jag är så sjukt nöjd med det här. Ja, för att jag läser just den här. Jävligt nöjd med den här. Och den här och... ska vi se här. De här två drar ju upp hela loot-craten jävligt mycket. För att de här två är typ... custom made för att jag ska vara nöjd. Jag tror båda de här fick mig att yttra ordet IF! Så det är positivt. Jag tror jag vad jag betalar för den här loot crate, men det är ungefär i 250 kronors klassen. Jag hade kunnat lagt alla de pengarna på bara den här exklusiva popfiguren. Så att få den här popfiguren och allt det andra för den summan är fantastiskt bra. En annan grej, en kul grej med loot crates, det är att craten är en grej det med. Så det här antar jag, nu ser ju ni den bättre än vad jag gör, men jag antar att det är, det är Batcave. Jo precis, det är Batcave. Så, inte vet jag, man kan ha saker on display i den, antar jag. Jag vet inte, men det är ju coolt att de anstränger sig och gör till med lådan till något balt som stryker nördarna med hårs. Avslutningsvis, vill ni se mer av mina unboxings med loot crates, så får ni jättegärna kommentera det, för det är nytt, jag har inte gjort det förut. Och gillar ni det och vill att vi ska fortsätta, så kommentera. Så hörs vi. Toodles!